Zé! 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 Vad fick jag tag i den där lilla jävlar? Nej, men vad fan hoppar jag rakt in i väggen för? Jag sköt sönder hela banan. Ja. Nej, och så hoppar jag. Nej! Så jävla dåligt. Yes! Oj. Nu! Jag behöver inte visa mig själv om jag är en kvinn. Kom hit! Jag har oändlig ammunition. Herregud, det blir bara värre och värre. Ligg du upp! Vakat, vad fan. Jag dansar! Jag dansar faktiskt. Vad fan är du? Vad fan? Yes! Bra! Bra gjort! Vänta, jag har en plan! Nej! Vad i helvete! Jävlar! Här var våldsamt hön. Vem fick ta på en minigun? Det var jag! Jo. Nej, låt mig vara.
Inte superlasern. Där är du jäveln. Sluta fucking targeting. Där är mobbning. Den lasern är ganska oförlåtande. Ja. Oh, what the hell? Nej, låt mig vara. I beg, I beg. Vänta, vänta, var ska man vara? Var ska man vara? Var ska man vara? Nej, var ska jag vara? Jag vet inte. Jag menar. Nej, det här blir fel. Be afraid. Nej! Jag vill ha det! Nato, du får inte tänka på lasersvärd. Du måste överleva. Ja, just du måste det. Tänka längre fram i framtiden. Låt det vara, låt det vara! Yes! Någonting säger mig att laserkontrollen är lite very strong. Nej. Jag ser dig. Kom då. I see you. Vem är karatekungen? Det är jag. Nej, det är du inte. Du klarar det. Bra, duktigt. Då fick du bullen. Du fick du. No. Nej, inte lava. Nej, tack. Nej. Vad händer nu? Karate fight! Oh yeah! Don't get too cocky! Hey! Inte död! Nej, du ligger där och gör någonting på marken, jag vet inte vad du gör, men... Släpp vapnet! Släpp vapnet! Släpp vapnet! Inga vapnet, jag är inte grejer. Oj då! Nej, låt mig vara! Nej, Jag är en gamer! Nej, inte i lavan! Jag vill inte ner i lavan! What?
Vad är helvete det där? Jag vet inte! Jag vet inte vad det är! Vad fan kan jag leva? Nej! Fan! Fågel! Oh, tack, thank you god. Nu är det karaten du gav. Kom igen, karaten. Nej, jag har inte kört på min rörelse. Jag har inte kört på min rörelse. Ja, såg du vilken Jackie Chan spark jag gjorde? Satan. Det är som Ice Climber där. Nej men vad fan har jag kommit upp? Nej, nu har hon en laserkanon. Nej. Oh shit, vad det är någon. Nej. Nej. Faller det. Guys, stand by what I said. Nej. Run! Nah, he's gonna. Nej! Det är inte rättvisa det där! Fan! Fan Nisse, sluta med det där! Fan, sluta slå ut med den jävla fucking jävla helvete! Det var inte jag som gick in i en fucking spik, ha? Låt mig vara, please! Kom igen då!